Tämä on Suomen suurin semifinaali. Meillä on nimittäin yli 80 nuorta yritystä paikalla ja yli 200 henkilöä sitten näiden tiskien takana. Riktigt god förmiddag och hjärtligt välkomna hit till Revell Center där vi har en våga vara företagsam semifinal. Det är den största i Finland, vilket förstås leder mig som Vasa-bo. Hippi Havi heter jag och jag kommer att fungera som en av domarna mer om det senare. Det är ni som är i huvudrollen. Ni är över 200 stycken. Vi har alltså över 80 UF-företag på plats. Jag föreslår att ni ger er själva en jättestor applåd. Älskar kan inte sälja en iso applåd.